Brukar du se på pedasöretin? Ja. Brukar du se på pedasöretin? Nej. Var bor du? Jag bor i Nars. Brukar du se på pedasöretin? Inte ofta. Brukar du se på tv? Ja. Och vad brukar du se på? Doktorn kan komma. Brukar du se på pedasöretin? Ja. Brukar du se på Pedasöre TV? Ja. Brukar du se på Pedasöre TV? Det är bra. Brukar du se på Pedasöre TV? Nej, det har inte tid. Oh, hey. Brukar du skorna på Pedasöre TV? Nej, no, tack. Brukar du se på Pedasöre TV? Ja. Brukar du se på filmen? Nej. Brukar du se på Pedasöre TV? Välkommen igen. Den här filmen handlar mest om transor. Ja. Vår till mitt i sommaren. Lite in på hösten. Vi övergår till filmen direkt nu. Tidigast transor som vi hade i år inrapporterat med så är 28 mars. Det ser det ut. Transorna som har kommit i det här vårtrakten. Och hur det är häckande transorna som kommer tidigast. Vi hade ju ringmärkt en hel del bara med metallringen. Ja, ja. Det här är en parningsritual. Det är som de skulle ha gummibejn i de här transorna när de hoppar upp. Det här var ju en mycket intressant film. Transorna är ju faktiskt en som jag lägger all min tid på nu. Och det är ju, eller vi får jag ju säga. Det är så dyras hobby får man säga. Ja. Det här kostar att ringmärka de här transorna. Så finns det sponsorer. Vi får tacka för det här gången. Tack för oss. Ja då, A, B eller C. Rollerblades. Vad är det för någonting? Rollerblades. Det får vi se vad det är. Jaha, jaha. Rollerblades. Här kommer vi med dem. Ja, jag har nog egna från förr. Har du egna från förr? Ja. Jaha. Jag är med hemma hos Jonas Borgmästars. Du spelar en vacker låt här inledningsvis. Den där har jag aldrig hört förr. Vad var det för någonting? Det var en låt som jag kallar för Hörback. Det var ju väldigt fin den där. Det var ett nöje att lyssna till den. De där tonarterna modulerade där. Och ett annat sätt att spela fiol på. Det ska jag pröva. Det är just att sånt här borde man ju egentligen öva. Men jag ska se om jag klarar av det på det här sättet. Det var riktigt fullt ända upp till toppen. Hej, är det en svamp? Jo, det är svamp. Det är svamp, det är svamp, det är svamp. Ja, Bertel Mård som har levat 70 år. Han har varit intresserad av saker som det här som har du liksom jag har den uppfattningen 30-talet. Jag tycker vi har en fin hembygd. Där simmar man. Ja. Jag tror jag håller med dig. Nej. Men tack Bertel, du har utfört ett stort livsverk. Du har varit ett föredöme för många människor. På måndagen så ska det fullmäktige i Pedasöre besluta om mellanöl. Tycker ni att det ska få säljas fritt? Vad säger du?
Vad säger du? Vad tror du? Gratulerar på namnsdagen. Ottos namnsdag idag. Och så ger Simon en blomma. Inte åt mig, åt Otto. Så det är jättebra. Idag var det Ottos namnsdag. Simon Östman, är du pojk? Normal. En normal pojk. Har du mamma eller pappa med hit ikväll? Pappa, för mamma är arbetig. Mamma är arbetig, men pappa är nog med er. Mm. Vad är här då? Vad är det? Mm. Nå, hör du Simon, ettan eller tvåan? Kan du läsa eller kan du bara spela dator? Albert. Vad i världen är det? Ped. Är det en ped? Mm. Vad säger du? Tack. Men vänta om det finns något stödhjul till. Nu ska vi se vem som har vunnit små björnar. Det här är som jag tar och gör med mina fiskredskap som jag använder. Ifall man har rört sig bara på insjöar eller våra brakvatten här och inte har något mer saltvatten i dem, så räcker det nog egentligen till att lagra dem torrt. Jaha. Och så måste jag fråga vad du heter som ska. Jag heter Petra Nordlund. Petra Nylund. Petra Nordlund. Nylund. Nordlund. Ja. Jag heter Nylund. Ja. Nylund. Nordlund. Ja, ja. Har du hållit på länge med det här då? Jag höll på 10 år, så 93 år som liksom ni. Till det här permanent och tog det. Ja, det var det. Men permanent en 28 karrar åtminstone. Jag ser att det liksom jag det här har i. Jag heter Nordlund. Varför? Ja. Vad är det viktigast med det här frisörsyrket nu tycker du? Att det har en nöjd kund. Jaha. Och de har en nöjd kund. Att en nöjd kund så kommer den tillbaka. Nå, vad har ni för planer nu då inför framtiden? Kommer ni att fortsätta nästa år ungefär i samma takt som ni har gjort det här året, eller har ni något nytt på gång? Välkommen till önskesalmen, för det här är vår första önskesalm för i år. Men nu får du börja ringa. Det här är önskesalmen. Ja. Vem har jag där? Ja, det här är Nina Sandberg vid Rådhusgatan. Jag vill höra salmen nummer 294. Nej, tyvärr. Ja. Varsågoda. Vi ska inte vara så politiska, alltså olika partier, utan jag tycker att vi ska lägga partipolitiken till sidan. Och det ska vara en styrka, man ska inte låta partipolitiken ta överhand. Att kommer nu ett gott förslag från, om det kommer nu från höger, så tycker jag lika bra kan man gärna rösta då. Och kommer ett bra förslag från vänsterhåll, så tycker jag också att de kan rösta med. Att det samarbete det gagnar, då vinner man mest. Man ska inte börja på partipolitisk splittring, utan vi ska försöka kärlek till varandra, olika grupper.
grupper. Om vi då industriarbetare, om vi då jordbrukare, om vi då industriägare, affärsmän, vad vi är. Jag tror vi ska se till gemenskapen, särken, att alla kan ha det bra. Att om en lem lider, så lider hela kroppen. Det inte har vi någonting här, någon att drömma oss av. En har ett fel och ett annat har ett annat. Alla är vi lika. Vi alla här ska kunna leva tillsammans och ha det lika bra ställt. Och man ska hjälpa, ta hand om det minsta samhället. Och tänk att vi lämnar efter åt oss ett förstört vatten åt våra barn. Utan också det man får leva i en frisk natur. Och hoppas att skogarna kommer att stå gröna. Vi ska göra allt vad som står i vår makt vad gäller naturen. Då tycker jag vi har vunnit. Då är ett någonting. Då är människolivet värt.